Den tidigare kyrkan i Brunn byggdes förmodligen redan på 1100-talet. Rester av denna första kyrka kan fortfarande ses i sänkan norr om den nuvarande, som byggdes 1893. Ovanför kyrkporten står jubelåret 1893 som hänvisar till 300-årsminnet av Uppsala möte år 1593 som var det viktigaste svenska kyrkomötet då man bland annat enades om att Sverige skulle ha en luthersk bekännelsekyrka. Kyrkan ritades av Göteborgsarkitekten Adrian Kristin Pettersson men ritningarna omarbetades något av Gustav Pettersson som liksom den föregående var arkitekt vid Överintendentsämbetet. När kyrkan 1927 genomgick en genomgripande renovering placerades bland annat den gamla kyrkans läktarbröst i den nya. I mitten kan vi se triangeln med det allseende ögat och vid sidorna infogade i medaljonger sex apostlar Simon, Matteus, Mattias, Petrus, Johannes och Lukas. Samtidigt återinstallerade man också det gamla stenaltaret med sin tavla. Tavlan som är från 1600-talet föreställer instiftandet av nattvarden samt korsfästelsen. Ner till ser man fyra kvinnofigurer placerade omkring ett krucifix som tros vara från 1200-talet. Även dopfunten av sandsten med reliefer som är placerade vid korets högra sida är från samma tid. Vid renoveringen 1927 murades också bland annat korets tre östra fönster igen och den tidigare öppna takstolen doldes bakom ett tunnvalv av plywood. Predikstolen är, liksom altaruppsatsen som fanns i den tidigare kyrkan skapad av rådsmannen Hans Kristoffer Datan som även skapat predikstol och altaruppsättning i Ulricehamns kyrka. Orgen uppförd 1927 av orgelbyggare Herman Nordfors i Lidköping. I tornet hänger två klockor den större från 1678 och den mindre från 1777. I tornet finns även bland annat kyrkstocken och en järnbeslagen ekkista från 1600-talet förvarade. Den äldsta kollekthåven av fyra är försedd med två silverkronor och är en gåva från 1766 av greve Gustav Adolf Sparre. Till kyrkans dyrgripar hör även en vacker oblata av ett drivet silver från slutet av 1600-talet.